God söndagskväll och välkommen till mina kvällstankar här i kväll. Jag har tagit med en sång också idag, en sång som står i de flesta kristna sång- och psalmböcker, tror jag. Den står i hvert fall väldigt många platser. Den sjungs på flera olika språk. Det är Fanny Crosby som har skrivit den sången. Det är ingenting att lura på. Vi tar väl bara och sjunger den och så blir du med. Saliga visshet, Jesus är min, heter i hvert fall sången. Saliga visshet, Jesus är min, himmelens glädje fyller mitt sin. Fött av hans ande, ren i hans blod, får jag förtröstan, styrka och mod. Han är min glädje, han är min sång, honom jag prisar livsdagen lång. Han är min glädje, han är min sång, honom jag prisar livsdagen lång. Allting jag uppgav, allting jag vann, strålande morgon för mig upprann. Inom mig hör jag änglar ge bud, tala om nåd och kärlek från Gud. Han är min glädje, han är min sång, honom jag prisar livsdagen lång. Han är min glädje, han är min sång, honom jag prisar livsdagen lång. Saliga visshet, ljuvliga ro, nu jag hos Jesus vilar i tro. Väntar vad inte öga har sett, väntar vad Herren själv har berett. Han är min glädje, min sång, honom jag prisar livsdagen lång. Han är min glädje, han är min sång, honom jag prisar livsdagen lång. Ja, det är en sån sång man blir riktigt glad av, tycker jag. Han är min glädje, han är min sång. Och det är ju därför jag sitter här med min gitarr kväll till kväll och sjunger en sång. Fordi att Jesus, han har flyttat in i mitt hjärta och mitt liv, och han har fyllt mig med en glädje och en frid. Det är inte så att allt bara går enkelt för åga, alltså. Långt därifrån, jag har mina motbörder och svårigheter, och jag har pratat om det också ibland här på Kvällstankar. Och i mina predikningar också. Någon tycker kanske det blir för mycket att bli less på att jag pratar om det hela tiden. Men jag möter det så många gånger i andra människors liv också, att de känner sig igen i det som jag berättar om och det som jag säger. För Jesus, han är med hela vägen, också genom de svåra stunderna. Och då blir man fyllt av en frid och glädje trots smärta, trots motgång. Det kan inte förklaras, men det må blott erfaras hur saligt det är hos Jesus, står det i en sång. Fritt översatt till svorsk. Men så är det.
det måste erfaras. Så om du aldrig har känt denna glädjen, denna gudomliga glädjen och friden i ditt hjärta, så inbjuder jag dig till att försöka och slippa han till. Ge honom en chans. Han har nämligen gett dig en ny chans. Och han ger dig en chans idag där du får komma till honom, ta emot honom. Be tillsammans med mig. Kära Jesus, tack för att du ser i nåd till oss. Tack för att du ser oss som är samlas runt kamera och skärm och platta och dator nu, Jesus, och telefon. Tack Jesus för att du bor i vårt hjärta. Ved din nåd så flyttar du in där. Jesus, vi förstår inte fullt ut hur det sker och vad som händer. Men vi har bara så många exempel, Jesus, som visar att det sker en förändring. Det sker en förvandling när du får flytta in i människors liv. Och Jesus, så ser du att vi är många som har levt med dig i många, många år. Vi har kallat oss för kristna i en mans ålder. Och ibland så blir jag bekymrad för mig själv och för kristenheten både i Norge och Sverige och hela världen. Hur vi kan bli snöva och likgiltiga till vad ditt ord säger och vad du har att ge oss. Jesus, väck oss i brand på nytt igen. Tänd i brand, den branden som en gång var i vårt hjärta, i vårt liv. Den gången då vi tog emot dig för första gången. Jesus, väck oss upp av sömnen. Gör oss till levande och brinnande vittner som önskar och längtar efter att människor ska få möta dig. Och mest av allt att vi vill få leva nära in till dig i ett och allt med våra liv. Då händer det mirakel. Då händer det saker som inte kan förklaras men som må blott erfaras. I Jesu namn. Så ber jag om att du ska få sova gott i Jesu namn när den tid kommer. Imorgon så är det en ny vecka och jag planerar att fortsätta med kvällstankar. Ja, det är i hvert fall min tanke och plan. Så får vi se hur det blir. Men i hvert fall, om du vågar och vill så ses vi kanske imorgon då. Hej då!